Okej, då går vi vidare till nästa lite större exempel. Så nu är det så att det finns många, många, många ställen i fysik och andra ämnen där man använder partiella derivator. Och ett vackert sådant område är Lagrange-ekvationerna. Och det som vi kommer att ta som exempel här. Och jag vill då betona att det inte är så att ni förutsätts kunna vad det är. Varken innan eller efteråt egentligen. Men däremot, precis som jag har tagit matematikcitat, så ska man kunna ta ett matematiskt formulerat område, till exempel matematisk fysik eller matematisk ekonomi eller något liknande, och försöka förstå typer och notation och semantik för det så att man kan sedan hjälpa till att implementera det. Så i det här fallet så har jag ett citat från ännu en bok, en tredje bok som heter som är av författarna Sussman och Wissom. Och det här är citatet då, att ett mekaniskt system beskrivs av en Lagrange-funktion från systemets tillstånd, vilket är tider, koordinater och hastigheter. Och det är kanske inte helt uppenbart från det här, men det de menar med det är funktionen L. Jag kan kanske skriva det. L är den här Lagrangian function. Det är det L som nämns i ekvationerna nedanför sen. Den ska vara en funktion av tid, koordinater och hastigheter. Okay? Sen står det en rörelse i det här systemet, alltså hur systemet får bete sig fysiskt sett, beskrivs av en bana. Path översätter till bana här. Man tänker på kaströrelser och sådana saker. En bana som ger koordinaterna för varje tidssteg. Så någon slags funktion, så en bana, vi kommer att kalla den för W sen. Oj, jag ska skriva det med riktig penna. W är en bana. Alltså path här. Som ska vara en funktion av t i alla fall. Och så står det att en sån bana är tillåten. Var inte vad jag hade tänkt att göra. Så där ska vi ha. Den är tillåten om och endast om den uppfyller Lagrange-ekvationerna. Notera också plural här. Det står ett s på slutet. Okej, traditionellt sett så skrivs Lagrange-ekvationerna och så kommer det en något kompakt och lite svårförståelig notation. Som dessutom verkar vara en ekvation och inte flera. Och frågan är då, vad kan det här, what could it possibly mean? Vad kan detta betyda? Så att det är så att den här boken som jag citerar här, den är en bok som har ett liknande syfte som den här kursen. Alltså att med hjälp av funktionell programmering försöka förstå sig på och analysera matematiska, i det här fallet också fysiska, uttryck. Och den skillnaden är väl kanske att den boken använder sig av schema och otypad funktionell programmering, medan vi använder Haskell och är ganska noga med typer. Okej, men då drar vi igång, försöker analysera det här uttrycket steg för steg. Jag har lagt ekvationen här längst upp på nästa slide, för det var egentligen kärnpunkten i det som stod, var den här ekvationen. Så kan jag nämna som ett tips att om ni går in på den här Jamboarden, så det som finns här uppe till höger, det finns en liten ikon där som är en slide-presentation. Så de här slidesen som finns här, om man vill titta på dem separat så kan man klicka på den och få ladda ner dem. I alla fall, vi har precis lärt oss att det här med partialderivata är någon slags operator som kan användas när man har funktioner med mer än ett argument. Så mer än ett argument betyder att den här L borde ha minst två argument. Det vill säga om jag skriver här att den tar ett r upphöjt till i, alltså r gånger r gånger r gånger, ja, i gånger, så ska i vara minst två.
Så det är det första ledtråden vi kan, eller det första steget är att ge typer till de här sakerna. Och det är ju konsistent med den här förklaringen att den ska vara en funktion av ett tillstånd som innehåller både tid, koordinater och hastigheter. Så det finns ju, verkar det som, minst tre saker, en, två, tre saker involverade. Och om vi nu låter koordinater vara bara en koordinat så får vi då R3 här. Alltså en tid, en koordinat och en hastighet. Så systemets tillstånd beskrivs nu då av ett typ S som är kartesisk produkt av tid, koordinat och hastighet. Och vi kommer att använda lilla t av typ stora t för tiden, lilla q eller x för koordinaten och lilla v av typ stora v för hastigheten. Sen att alla de här tre i praktiken är reella tal förklarar vi här, men vi försöker hålla isär dem. För det är ungefär som med dimensionsanalys i fysiken. Vi vill inte addera en tid till en koordinat eller försöka ta skillnaden mellan en hastighet och en koordinat. Vi vill ha separata typer egentligen för de här tre komponenterna och de ska inte blandas ihop hur som helst. Okej, så nu har vi kommit fram till i alla fall i det enkla fallet om vi väljer att koordinatsystemet har bara en dimension, så har vi L som är en funktion av tre argument. Jag kan faktiskt göra fullskärm på den här så blir det en aning lättare. Sådär. Ja, ekvationen är kvar. Vi har satt en typ på L. Jag har nu skrivit ut den istället för bara R3 som separerat den som T, Q och V. Och som jag nämnde, med partiella derivator så förväntar vi oss att det här namnet Q också är namnet på en variabel. Så att jag förväntar mig att definitionen av L tar en trippel där komponent nummer 2 heter Q. Så någonstans så finns det en punkt, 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 alltså någon slags definition som använder potentiellt Q, V och eller T, Q och V för att räkna ut något slags tal. Just nu behöver vi inte bry oss så mycket om vad det är. Vi kommer att ta ett exempel senare. Men i alla fall så vet vi redan från notationen del del Q här att det bör finnas en sån definition. Vi har också noterat att typen på partiell derivering tar en funktion, i det här fallet L, och ger en funktion av samma typ. Så om nu L har den här typen så ska också dess partiella derivata med avseende på Q ha samma typ. Den tar en trippel TQV och ger ett reellt tal. Och det betyder att den här komponenten i ekvationen är en funktion. En funktion från R3 till R. Och subtraktion, addition brukar ha båda argumenten av samma typ. Så det här måste också ha samma typ. Och dessutom måste nollan ha samma typ. Så det här är inte vilken nolla som helst. Det är inte reella talet noll, utan det är faktiskt den konstanta funktionen som alltid returnerar noll. Och jag har skrivit ut det här längst ner för att vara explicit då. Att konst noll är en funktion som tar en trippel TQV och oberoende vilka T, Q och V den får så returnerar den alltid noll. Det är kanske en detalj i sammanhanget, men det i alla fall hjälper till att förstå vad som är på gång. Nu har vi lite grann av ett problem här. Så ddt, det är egentligen den derivatan utan prim som vi har pratat om tidigare. Som vi sa att d tar en funktion från R till R. Eller x till y hade vi också. Och så ger den igen en funktion från R till R. Men det skulle betyda att den här termen har typ R till R. Medan den här andra termen
har typ R3 där. Och det kan ju inte riktigt stämma. Det är någonting som är skumt här. Och mina pilar ser ut som kratta, men ja. Förhoppningsvis är det någorlunda förståeligt. Så det är i alla fall ett typfel någonstans. Det kan inte vara så. Det måste finnas något mer gömt i detta. Så vi behöver lösa det problemet. Men innan vi kommer till det så har vi ett annat problem också. Och det är att den här uttrycket del L del Q prick verkar också lite skumt. Ni kanske inte minns, men vi pratade om derivator tidigare, och i läroboken så står det att normalt sett så skriver man prim för derivata, alltså Q prim skulle vara samma som derivatan av Q. Men det är också vanligt, särskilt i fysik, att använda Q prick. Så att det skulle alltså betyda, som jag skriver här nere, att Q-prick är samma som dQ/dt. Men helt samma kan det inte riktigt vara. För att det uttrycket, då skulle det bli, om jag skriver ut det, del L del dQ/dt. Och det är liksom ett annat slags typfel. För jag har ju sagt förut att det som förväntas sig här nere i en sån här partiell derivata ska vara ett namn, ett variabelnamn. Och vi förväntar oss att funktionen L är definierad med det variabelnamnet som ett av sina argument. Men dq dt här är ju definitivt inte ett variabelnamn, det är ju ett uttryck, ett derivata uttryck. Är det någon som har ett förslag på vad man kan tänkas mena här i det här sammanhanget? Vilket av de tre argumenten till L kan man tänkas mena egentligen? V, precis. Så att de skriver Q-prick där, det de egentligen menar är helt enkelt V. Så att det är den partiella derivatan med avseende på V som man menar. Vi har kvar samma typfel som vi hade förut, men då har vi i alla fall försökt reda ut vad de menar. Att vi har partiell derivata med avseende på Q och partiell derivata med avseende på V. Det är lovande. Den här derivatan stora D som vi pratade om, alltså som i det här fallet i den här texten skrivs DDT. Den borde kunna appliceras på en sån här bana. A path that's given the coordinates for each moment of time. Så vi antar här att vi har en funktion W som ger koordinaten för varje tid. Och det är det som kallas för en bana. Så att banan W ger alltså, man liksom kliver ut ur tiden och säger här har vi i vår hand en bana som för alla möjliga tider talar om för oss exakt vad koordinaten kommer att vara. I det generella fallet så kan Q vara flera koordinater. Det kan alltså vara banan i ett tredimensionellt rum eller för den delen i ett hundradimensionellt rum. Och det kanske låter konstigt med hundradimensionellt rum, men det här behöver alltså inte vara beskrivning av en partikel. Utan Lagrange-ekvationerna fungerar, om vi till exempel vill beskriva en kedja, hur den rör sig. Så det finns ett antal kedjelänkar och varje enskild kedjelänk har i sin beskrivning tre koordinater. Och finns det då 30 kedjelänkar så har vi 90 koordinater bara för kedjans länkar. Så det är alltså, det kan mycket väl vara en vektor, den här Q. Och vi har det som exemplet, eller som notationen här nere, Q skulle kunna vara Rn. Så att ange för varje tidpunkt var varje länk i kedjan befinner sig, det skulle kunna vara ett exempel på Lagrange-ekvations lösning här. Vi kommer att använda n lika med 1 för att det skulle bli lite för mycket att hålla reda på för resten av det här exemplet. Men det kan vara intressant att veta
att notationen och formalismen fungerar alldeles utmärkt för endimensionella rum, där n inte är begränsat av våra tre dimensioner i våra vanliga liv, utan vi kan alltså ha många partiklar samtidigt som beskrivs på det här sättet. Planetbanor eller ja, så vidare. Ja, nu har vi då kommit till en intressant steg, för att den här banan, det stod i början av uppgiften att den här ekvationen skulle hjälpa oss att avgöra om en bana är fysikaliskt korrekt eller inte. Nu finns det ett litet problem här. Det är W som vi börjar prata om, som vi kallar banan. Den finns inte med i ekvationen. Det finns inget W. Det finns bara L, Q och V och derivata med avseende på T. Så att någonting mer måste göras. Någonting mer är gömt i notationen. Så om vi försöker matcha ihop de här sakerna, så kan vi då notera att det L behöver är en trippel. L behöver som indata ett T, ett Q och ett V. Vi har en funktion som givet T beräknar Q. Och det är ju en bra början, för då har vi faktiskt tiden. Vi kan räkna ut Q med hjälp av W. Ja, just det. Den här ekvationen som står här kanske ser lite förvirrande ut. Q är lika med W. Men det är det jag har sagt här, att om vi ser Q som en funktion från T till Q, då kan vi sätta att i varje punkt Q av T är lika med W av T. För väldigt ofta när man ger de här fysikaliska beskrivningarna så skriver man ut koordinaten som en funktion av T eller som ett uttryck av T. Och sen Q-prick som vi sa, samma som hastigheten då. Jag kan skriva här V lika med. Hastigheten är ju då derivatan av banan. Så jag har en funktion som ger mig positionen för varje tidpunkt. Om jag deriverar positionen så får jag också hastigheten i varje tidpunkt. Så det räcker att veta positionen för att beräkna hastigheten. Och om vi kombinerar de här sakerna så kan jag definiera en hjälpfunktion här som jag kallar för expand. Senare kommer jag att skriva den bara ex för kort notation på tavlan. Den tar en funktion, en bana, och så ger den en utökad bana. Det ger en bana i det som kallas för state space, alltså tillståndsrummet, som består av både tiden, koordinaten och hastigheten. Och den här expansionen, här har jag skrivit det som att den tar en funktion till en funktion och dess definition så tar jag W som är funktionen, alltså banan. Och sen tar jag en tidpunkt, den här tidpunkten. Och så räknar jag ut, ja, eller räknar ut, jag vet att min tid är just nu den jag skickade in. Min position är vad W ger mig och min hastighet, det är vad W's derivata är i den här tidpunkten T. Så det som är bra i det här sammanhanget är att jag från en bana kan skapa sådana här tripplar, de tripplarna som L behöver. Så nu måste jag på något sätt mata in tripplarna i L. Och det är nästa steg. Så för att få typerna att bli korrekt här så kan vi alltså ta, om jag skriver upp en liten figur, vi har ett tidpunkt och sen med hjälp av expand W så får vi en trippel T kryss Q kryss V. Och med hjälp av L så kommer vi tillbaka till ett reellt tal. Så om vi kombinerar de två funktionerna, expand W och L, då kan vi kan få rätt typ att ta oss från T till R. Nu ingår inte L direkt i ekvationen, men vi vet att L har samma typ. Så vi kan sudda bort L här och säga att inte bara L har den typen, utan också till exempel del L, del Q. Och det är det som jag har skrivit här i första steget. Att om vi gör en funktionskomposition mellan expand W och del L, del Q,
Då får vi en funktion från t till r. Och varför vill jag ha en funktion från t till r? Jo, det var för att vi skulle kunna vara typkorrekta att den här termen och den här termen, båda två, ska ha lika många argument. Okej, nu kommer jag då ta steget från de här krulliga d:na till mina stora fyrkantiga d:na. Så att om vi tittar noga så ser vi att den här termen, alltså del del q prick, så har vi var samma som del del q prick var tänkt att betyda del del v. Och v var det tredje argumentet till den här funktionen. Du ser det är lika med d3. Så operatorn d3. Och då om vi översätter uttrycket del L del Q prick så får vi D3L. Och så har vi justerat dess typ genom att göra en funktionskomposition med den utökade banan. Alltså banan i hela tillståndsrummet. På motsvarande sätt så kan vi ta partiella derivatan med oss som är Q och få det till D2. Och vi utökar den också. Och sen den vanliga derivatan utan något subskript, den som vi använder för att ta en envariabel funktionsderivata. Så notera här att vi alltså skapar en funktion som i mitten här har en trippel. Men funktionskompositionen totalt sett går från t till det där. Vilket gör att vi kan använda operatorn d på den. Och nu har vi faktiskt på båda sidorna av minustecknet har vi någonting av samma typ. Och vi kan också då anta att våra nolla här borta var faktiskt konst 0, men inte konst 0 av den typen vi angav förut. Så slutligen så har vi då en ekvation som säger att ja, med den här notationen dessa derivator i den här ordningen ska bli konst 0. Eller om man nu tycker att det är onödigt att säga att en subtraktion mellan två uttryck ska vara 0, så kan vi säga att de två sakerna är vänster och höger led i en ekvation. Nu kan man ju förstå att det här är ganska abstrakt om man inte har intuitionen för vad det innebär. Men innan vi tar ett exempel så ska vi försöka backa ut i alla fall toppnivådefinitionen. Så toppnivån sa, första citatet, att en bana är tillåten om och endast om den uppfyller Lagrange-ekvationer. Så om vi nu tänker i termer av första ordningens logik. Så det vi försöker definiera här är ett predikat, Lagrange, som har två argument. Det står inte riktigt så om man textar texten. Det låter som att det är ett enargumentspredikat som bara kollar om en bana är korrekt eller ej. Men banan är ju bara korrekt givet ett visst L. Så därför så uttrycker jag det som att det är ett tvåargumentpredikat. En relation som säger att en viss L och en viss bana hör ihop, fungerar tillsammans fysikaliskt. Och när gör de det? Jo, om den här funktionen, en viss uppsättning av matematiska operatorer applicerat på L och W, om den är lika med den här funktionen. Med två andra operatorer på L och W, eller ja, samma operator på W då. Så sammanfattningen är att om vi kan uttrycka en ekvation, eller om vi kan uttrycka ett mekaniskt system i termer av en sån här Lagrangian, ett sånt här L, då kan vi använda det här predikatet för att testa om en viss bana är en korrekt bana för det systemet eller inte. Om vi inte alls vet vad banan är så kan vi räkna ut den med hjälp av metoder för partiella differentialekvationer. Men det är inte ingår i den här kursen. Men däremot så kan man mycket väl testa sig fram eller ansätta ett. Man gissar att det är ungefär den här formen och kolla om det stämmer eller ej. Och det ska vi kolla på efter paus.